Jag ska lösa ekvationen. Här ser jag x upphöjt till 1,19. Jag upphöjer då den, på den här sidan och den sidan med 1 genom 1,19 för att få xet ensamt. Så får jag xet där och då måste jag ta 9,32 upphöjt till 1 delat med 1,19. Sådär. Och så får jag slå det här på räknedosan. 9,32 upphöjt till 1 delat med 1,19 och så skulle jag svara med två decimaler. Så får jag 6,53 här. 6,53 i svar.